man som elev känner att man vill vara i mindre verksamhet, mindre klasser, mindre skolsalar, då är ju Nordnazis gymnasium ett bra ställe att vara på. För studerar man på en skola som är liten så är förutsättningarna för att få bra studiero, lugn och trygg miljö, skulle jag vilja påstå, betydande större än om man skulle vara i en stor skola. Det är lätt att bli sedd både av lärare men också av sina klasskamrater. Ja, som elev hos oss på Nordanstigs gymnasium så kommer du att ha väldigt nära kontakt med din lärare. Och det kommer bli mycket individanpassning. Våra lärare är legitimerade. De kan lära ut vare sig man har lätt att ta till sig kunskap eller har lite, behöver lite längre tid att ta till sig kunskap. Att gå ett yrkesprogram som har ett lärlingsupplägg, det betyder att man är på en arbetsplats halva tiden av studietiden. Man får samma gymnasieexamen som man läser ett vanligt program. Att gå lärling är egentligen ingen quick fix. Att gå lärling betyder bara att man är ute på en arbetsplats och lär sig kurserna. Och har man lättare att lära sig ute på en praktisk arbetsplats hellre än att sitta med alla teoretiska kurser, då är lärlingsupplägget ett bra upplägg. Och att det är nära uppföljningar, lärare och handledare samarbetar på ett väldigt bra sätt. Så att det ger den här effekten att elever som har gått på Nordanstigs gymnasium, de är attraktiv på arbetsmarknaden. Alla program från och med förra hösten är ju högskoleförberedande, så även om man går ett yrkesprogram så är det ju förberedande mot högskolan. För det kanske är så att efter man har gått till exempel barn och fritid så vill man utbildas till förskollärare. Eller man kanske vill bli grundskollärare. Då har man ju en fantastisk grund att stå på. Man ska absolut gå här i Bergsjö om man vill vara i en liten grupp. Ha närhet till lärare. Skolledningen är lätt att nå både för elever men också för vårdnadshavare. Så välkommen till oss.